vi har ett bord där ute så ni kan prata med Daniel och mig efteråt där vi kommer stå. Jag är alltid rädd att släppa fram min bror, han är ju säljare så man får ju vara försiktig. Ja, Fader, jag tackar dig för att vi får lägga den här dagen i dina händer. Jag tackar dig för att du vet precis vad var och en av oss behöver. Jag tackar dig för att vi vet att du kallar oss närmare dig. Och vi vet också att där två eller tre tillsammans, där är du mitt emellan oss, som Vigdis brukar säga, men mitt ibland oss. Jag tackar dig för att du är här mitt ibland oss, för det har du lovat. Jag vill bjuda in din helige ande att verka på ditt ord. Ber att du ska hjälpa mig att fatta mig kort så att människor inte blir trötta. Och de som redan är trötta, att du ska ge dem kraft så att de orkar lyssna, Herre. Ske din vilja i Jesu namn. Amen. Jag hade väldigt svårt för matte tag när jag var yngre. Därför att min familj hade den fula ovanan att flytta hela tiden. Så vi flyttade ju nästan en gång i halvåret och jag bytte skola. Och det är väldigt svårt när man läser matematik, för det ena bygger ju på det andra. Och jag kom alltid in fel. Och därför tyckte jag att det var jättekonstigt och förstod ingenting och kände mig bara dum när det var dags för matematiklektioner. Men sen så började jag på Komvux här i Kungsängen för många år sedan. Och fick en lärare som så fort jag var det minsta tveksam så började han nästan från början. Han då tog liksom, är du med här? Nej, jag är inte med där. Nej, är du med här? Nej, jag är inte med där. Här då? Nej, jag börjar känna igen dem, jag är inte med. Ja, men då börjar vi där. 1 + 1 = 2. Är vi överens? Ja. Och han ändrar ju hela min inställning till matematik. Så nu tycker jag, det är inte det bästa ämnet fortfarande jag vet. Men jag tycker det är kul och jag förstår det. Inte allt, men en del. Därför har det har hängt lite med mig sedan den här erfarenheten, så att jag tänker lite grann att om vi ska prata om uppdraget, missionsuppdraget, så måste vi kanske någon gång också fundera på igen, vad är det igen? Varför ska vi prata om Jesus egentligen? Och då tänkte jag, vad börjar man bäst då om inte längst bak i Bibeln och pratar om syndafallet? För att det var ju där någonstans det gick snett. Och då har vi berättelsen om Adam och Eva som Gud hade skapat, och det såg ut att börja ganska bra. Sen beslutar sig Eva för att ge sig ut på en promenad i lustgården för sig själv. Och då när hon gick omkring där och tittade på träden så kom det en listig orm och började tilltala henne. Och han frågade, har Gud verkligen sagt att ni inte får äta av alla träd? Och Eva berättade om alla goda träd som Gud hade sagt att de fick äta av. Men så berättade hon också att det finns ju det här trädet som Gud har sagt som vi inte får äta av, det trädet på gott och ont. Och ormen började argumentera tillbaka, men Gud vill ju inte att ni ska äta av det här, därför att han vet att då blir ni som Gud, det är därför. Och Eva tittar på trädet igen och hon ser att det ser ut att vara gott att äta. Och så står det att hon ser att det är en fröjd för ögat. Så det verkar ha en väldig dragningskraft det här trädet. Så till slut så tyckte hon att det var för lockande. Så hon tog av frukten på trädet och åt. Och så kom Adam och han åt också. Och så öppnades deras ögon och så upptäckte de att de var nakna och försökte skyla sig. Och sen så kommer det en kvällsbris. De har gått omkring där ett tag, så kommer Gud. Och det första de gör då är att de gömmer sig. Och sen efter mycket om och men så erkänner de vad som har hänt. Och sen så skyller de ifrån sig. Och jag vet inte vad det är med den här berättelsen som känns som det kunde lika gärna hänt igår på något sätt. Det som jag ser i den här berättelsen om syndafallet, det är ju ormen då som symboliserar djävulen. Han är mycket listig och han är lika listig idag som han var då. När han börjar med att säga, men har Gud verkligen sagt? Men det blir ju så jobbigt för dig i ditt liv om du verkligen ska följa det här ordet. Han menar nog inte så. Han vill ju att du ska leva ett bekvämt liv. Han måste mena något annat. Gör som du känner. Det är ganska lätt att undvika synd också om den är enbart ond.
jag förstår på något sätt att jag ska inte sticka kniven i någon som jag är arg på. Det finns vissa saker som, ja, det är inte så svårt att undvika, men det som är det luriga med synden är att den är nästan aldrig bara ond. Den är ond och god. Och det är det som gör att vi faller. För vi ser det där lilla som lockar oss och som ser gott ut att äta. Och så faller vi. Och då har jag funderat lite på när jag läser den här berättelsen. Vad är det för bedrägligt träd som finns i mitt liv där jag rör av mig? Vad är det som lockar mig? Vad är det som jag vill äta av? Som kanske inte är bara gott utan det är ont och gott. Och det kan man ju fundera lite på. Har vi sådana träd i våra liv? Sen är det en annan sak som också känns som det kunde vara igår. Att det första som händer då när de har syndat det är att de vill skyla sig. Man vill på något sätt släta över. Det är ju allt ifrån våra barn till politiker har ju samma beteende. Att så fort det är någonting som går snett, men då vill man ju skyla över. Att ingen ska se rökridåer. Och sen till slut då, som jag nästan tycker är bäst av allt. Det är ju att när man väl då tänker att jag får erkänna, jag är ju ändå ganska ertappad. Det är ganska uppenbart vad jag har gjort. Det verkar som alla förstår det här nu och även jag. Vad ska jag göra? Ja, men då skyller jag ifrån mig. Jag skyller ifrån mig. Och det ser man ju på barnen från de nästan föds. Men nej, det var inte jag. Det var han. Och sen om man då inte hittar någon att skylla på, då skyller man i alla fall ifrån sig. Ja, men jo, jag vet att det var fel. Men det berodde ju på, hade det inte varit så här eller hade inte du sagt så hade jag inte gjort så. Det verkar ligga i människans natur att skylla ifrån sig. Så vad gör då Gud åt det här? Han blir antagligen besviken på att människan så snabbt på något sätt väljer bort honom fast de lever i den perfekta lustgården. Sen så känns det som att hela Gamla testamentet handlar ju om hur Gud hela tiden försöker locka tillbaka. Eftersom vi tror av en fri vilja så tvingar han oss ju inte. Men det känns som när jag läser hela Gamla testamentet så går det ut på att människor väljer Gud och så vandrar de med Gud ett tag och så blir de välsignade. Och sen så är det någon synd som lockar och så väljer de bort Gud och så faller de och så sänder Gud någon profet eller någon annan i deras väg för att locka dem tillbaka. Och så väljer de Gud igen och så vandrar de med Gud några år och så faller de. Det måste vara väldigt tröttsamt att vara Gud kan jag tycka. Så då verkar det som han tänker också då att jag måste ha ett pilotprojekt. Det verkar inte som folk förstår att de kommer må bäst om de känner mig. De kommer bli välsignade, de kommer få de bästa liven. Så att han startar det här pilotprojektet Israel. Där han tänker att om jag har det här lilla folket som var inte bättre än andra folk står där utan snarare sämre, men inte alls något stort folk. Jag tar det här folket och så talar jag om för dem hur jag vill att de ska leva. Och så lever de så och så kommer jag välsigna dem med allt vad de kan drömma om, med rikedomar, vackra partners, begåvade barn, bra jobb, allt. Och så kommer alla folk omkring dem bli avundsjuka och vilja tjäna mig. Bra idé, tänker Gud. Och så börjar han det här projektet. Och inte ens det som vi alla vet går ju så bra. För Israels folk väljer ju också bort Gud då och då. Men det som jag tycker är intressant med tanken med det här pilotprojektet Israel, Guds folk. Det är att det handlar inte egentligen om Israel. För genom hela Gamla testamentet så handlar det om att tillhöra Israel handlar om att man har valt Gud. Det ser vi genom till exempel bland annat Rahab som var en prostituerad som kom in i släktledet till Jesus, fast hon var inte alls, hon var hedning, hon var inte alls judinna. Och vi har Rut som också genom att välja Guds väg också finns med i Jesus släkttavla. Så att genom det tycker jag man kan se att Gud var inte ute efter blodet, folkslaget Israel i första hand. Han var ju ute efter ett folk som hade Gud i hjärtat. Och sen så har vi Jonas som Gud bryr sig om hedningarna genom hela Gamla testamentet. Han skickade Jona till Nineve och uppmanar dem att vända om. Men hur som helst, för att göra en lång historia kort nu i Gamla testamentet, allt som hände där, så känns det som att Gud på något sätt, det måste vara väldigt frustrerande, så det verkar som att han kände att han måste ta det här ett steg till. Och det som då Gud gjorde, som jag känner då, det är ett. Han kände att jag verkar inte kommunicera bra med de här människorna. Jag är Gud och det verkar vara för stort avstånd. Jag måste minska det.
Så han beslutar sig för att bli Gud i köttet genom Jesus. Han kommer i mänsklig gestalt för att tala till oss. Jag brukar försöka förklara det som att han måste prata med myror på myrors vis. Lite så känns det liksom, för när man tittar på en myrsplack, den är så liten och de är så små. Jag förstår att vi inte kan kommunicera, så måste det ha känts för Gud att ska jag få dem att förstå min vilja, då måste jag bli myra. Så Gud blev myra, kan man säga. Och sen så var han också var tvungen att göra då, eftersom vi lyckades aldrig behaga Gud genom våra gärningar och vi bröt hans bud hela tiden, så var han tvungen att ta sitt straff på sig, och det gjorde han i Jesus. Genom Jesu död på Golgata för att släppa ut oss ur syndens fängelse. Det är alltså grunden till varför vi överhuvudtaget väljer Jesus i våra liv. Och det vi behöver göra nu, det är att tro att fångvaktaren har öppnat dörren och att vi faktiskt är fria. Och där så var min svärfar berättade en gång, och det finns säkert många varianter på den berättelsen, om en fågel som hade varit instängd, inte vet jag, 20 år. Och sen så hade någon öppnat luckan och så satt ju naturligtvis den här fågeln kvar och dog i buren fast den var fri. Och det där har jag känt ibland också, att fast vi vet ju att Jesus har släppt ut oss ur syndens fängelse och dörren står öppen, men det, vi behöver ju resa oss och gå ut också och leva i den här friheten som han har gett oss. Sen efter det då så döper vi oss för att symbolisera att vi ändrar fokus i vårt liv från mitt eget ego, mitt eget jag, till ett fokus på Jesus. Och efter den då, kan man säga, långa förklaringen till varför vi behöver Jesus, det är då man kommer fram till uppdraget. För att jag kände bara att jag kan inte bara börja prata om uppdraget om vi inte är överens om varför vi har ett uppdrag och varför vi överhuvudtaget har Jesus i våra liv och varför vi vill att andra ska välja Jesus också. Och jag tänkte inte berätta någonting om, jag var ute som missionär för 20 år sedan som Daniel nämnde, och det skulle man kunna prata länge om, så därför tänker jag inte göra det. Men jag kan i alla fall säga att jag hade mer fokus på teorin och att jag var tvungen att gå. Det var lite grann, jag kände verkligen missionsbefallningen med betoning på befallning. Och sen så kände jag också lite det här Johannes 3:16, det här att jag var så rädd att människor skulle förgås. Att jag drevs av en skräck över att människor skulle gå till helvetet. Så det blev en lite konstig kommunikation med dem från min sida, för att jag vill ju att människor ska välja Gud för att det är det bästa livet. För annars tycker jag det är ungefär som att en stilig prins kommer och frågar en kvinna att jag har ett erbjudande, välj att gifta dig med mig eller så dödar jag dig. Då känner jag att det känns inte som ett roligt val. Och lite så kunde jag känna när jag var ung, ja, men välj Jesus eller helvetet, vad väljer du? Kändes på något sätt som fel ingång. Så nu har jag försökt fokusera på, men hur gjorde egentligen Jesus? Hur kommunicerar han med människor och hur är tanken då, eftersom Jesus är den här myran som ska tala med myror på myrors vis, så tänkte jag att vi måste hitta en modell i hur han mötte människor som vi kan ha som vår modell för mission. Och det hittade jag då när han samtalade med en kvinna som man kan säga var lätt på foten. Och det samtalet det hittar vi i Johannes 4. Och det handlar om när, vad hade jag? Det handlar om när Jesus mötte en kvinna. Han hade varit ute ganska mycket med sina lärjungar och var ganska trött. Han sätter sig vid en brunn. Han är inne på fiendeområdet, ska man säga också, så det är väl inte helt säkert. Men han sätter sig ner vid en brunn för att vila och orkar inte gå med sina lärjungar då när de går för att köpa mat. Så han sitter där och sen kommer en kvinna gående och då frågar han henne om hon kan ge honom vatten. Och kvinnan blir lite stött och säger, men hur kan du be mig om vatten? För det första så var de ju fiender, för det andra var hon kvinna och en man skulle inte tilltala en kvinna. Så man kan säga att samtalet började lite dåligt. Och då säger Jesus, ja, men be mig istället då. Jag har levande vatten att ge som kommer släcka den här törsten som du har i din själ. Om du dricker det vattnet så kommer du få en källa till evigt liv, så du kommer aldrig bli törstig igen. Och plötsligt då så fick han hennes öra, hon blev nyfiken. Och hon säger, okej, ge mig det vattnet, jag vill ha det. Och då säger Jesus, hämta din man. Och då svarar hon, ja, jag har ingen man. Och då säger Jesus till henne, ja, det du säger är sant, för att den man du har nu, du har haft fem män och den du har nu är inte din.
Så det är därför jag tänkte man utan att överdriva kanske kan kalla henne lite lättfotad. Så då går hon och hämtar sina grannar och bybor och säger till dem, kom, jag tror att jag kan ha mött Messias, kom och se efter själva. Och grannarna kommer och han visar dem att han är Messias, många tror. De enda som är förvånade när de kommer tillbaka är lärjungarna då, för att de förstår inte riktigt där att han pratar med en kvinna och han vill inte äta. Därför att han tycker att han har mat som är viktigare. Och sen efter det så slutar historien med att Jesus sänder ut lärjungen och säger, lyft upp blicken, se skörden, se de människor ni möter där ni går fram. Och det för mig är ju missionsbefallningen så som jag vill leva efter den idag. Och då, i den här berättelsen så tycker jag man hittar det som jag skulle kalla för en missionsmetod för 2000-talet. Och det man kan se då som är mer metodiskt, det är att Jesus var trött av vandringen, han satte sig vid brunnen. Mission ska vara avspänt. Det ska inte vara det här liksom, Jesus är svaret, utan du kan slå dig ner någonstans där folk sitter, biblioteket, bussen, var du nu befinner dig. Du kan till och med vara trött, sätt dig ner. Börja ett naturligt samtal om någonting som är relevant. Det är inte säkert att det är relevant att börja med ett bibelord när du möter någon. Ta det, han satt i brunnen, de börjar prata om vattnet, vad är mer naturligt? Sitter du nere vid, ja, kommer jag inte på något, men någon annanstans och prata om det som är relevant där. Ha inga fördomar. Var inte rädd att närma dig människor som du normalt undviker. Jesus gick ju emot många konventioner här genom att tala både med en kvinna och med en fiende. Utan var öppen i ditt sätt att närma dig människor. Det räcker med att du ger av det du har. Jesus berättade om vem han var. Och här kommer det in en liten, eftersom jag inte vill bli för långrandig så tar jag det väldigt snabbt. Men jag tror att man bör öva på sin egen historia med Gud. Jag kan ju inte berätta för Emma om vad Gud har gjort i mitt liv om inte jag har liksom funderat lite på vad det är han har gjort. Så jag tror att för att kunna ha de här andliga samtalen då, som jag kallar den här metoden, missionsmetoden, att man ska söka andliga samtal, så bör man gå hem på sin kammare och skriva ner eller fundera igenom att varför, hur blev jag en Jesu efterföljare? Varför tog jag det beslutet? Vad betyder det i mitt liv idag? Och vad skulle jag vilja säga till någon annan för att berätta om det här? För man måste ju vara lite beredd. Det är ofta så, är man inte beredd och någon frågar, då tappar man helt målföret. Sen finns det en annan metodisk poäng i det här. Gå och hämta din man, säger Jesus. Och då finns en dimension som jag tycker nästan är den mest spännande i den här metoden, sök andliga samtal. Det är att få be Gud om en profetisk dimension. Att om du pratar med någon på bussen och så får du en liten tanke bara om någonting som kanske rör den personens liv och så tar du upp det i ditt samtal. Då känner de plötsligt Guds närvaron och då behöver du inte säga så mycket för då är Gud redan där och rör sig. Så att jag tror att vi ska be om den här profetiska skärpan i samtalen. Sen kan man också lära sig att man aldrig ska vara dömande. Det är uppenbart att den här kvinnan inte alls kände sig dömd fast Jesus pratade om hennes fem män. Utan glad i hågen springer hon och hämtar hela byn. Hon borde ju ha kunnat liksom bara slå ihop sig som en mussla och känna skam. Men hon kände inte det. Det ser man ju på hur hon agerade. Så att få aldrig människor att känna skam. Och sen så kan man fundera på en annan sak. Att genom en nod kan du nå hela den personens bekantskapskrets. Det glömmer man lätt bort. Det var en kvinna han pratade med. Hon springer och hämtar hela byn. Och väldigt många av dem står där, tog emot Jesus. Och det här var ganska spännande när jag var i Egypten. Jag har aldrig tänkt på det så. Men där visade de mig kartor som de resade, hade ritat. De hade ritat på ett papper. Och här blev Ahmed kristen. Och så fick han Ahmed. Och här nu blev hans kusins syster, vad hon hette, kristen. Och nu hennes kusins systers frus man, nu är han kristen. Alltså, de hade värsta spindelnät vad som hade hänt utifrån den här Ahmed som hade blivit kristen. Så att plötsligt så var det ganska ofta 52 personer eller 73 utifrån den där Ahmed. Då som hur liksom snöbollseffekten där det rullar vidare och det glömmer man lätt bort. Man kan tänka i sitt liv, man kanske har 2-3 man bearbetar, men det kan bli många som helst. Och sen det sista då, rent metodiskt.
så pratar Jesus om att hans mat är att göra Guds vilja. Och vi har varit lite inne på en del av det, att för att ha något att berätta så måste du ha tänkt igenom varför du själv tror och vad du vill berätta. Men sen så har du inte heller något att dela om inte du själv lever i att du äter andlig mat varje dag. Det funkar inte, det är lite som hur gärna man än vill kunna hålla sig snygg och smal utan att motionera, så funkar det inte. Du kommer aldrig hålla dig andligt stark om du inte äter andlig mat varje dag. Och det kan man lösa som man vill, på morgonen eller kvällen och på det som passar. För mig och Thomas är det alltid morgonen när vi går upp tidigare, men för någon annan kan det vara på kvällen. Men det är så pass allvarligt och viktigt ändå att du har ingenting att dela om inte du äter varje dag. Nu är det nästan slut. Är det någon som kan säga vad klockan är? Kvar. Ja, okej. Okay. Tänkte om man skulle hoppa över den sista delen där eller inte. Det är alltid svårt när man både ska prata om Ivra och predika, som om jag har gjort det jättemycket, men ändå. Och få ihop det med tiden. Det kan bli lite knepigt. Men det är lite intressant. Jag kan börja med något penseldrag. Jag gillar ju kvinnorna i Bibeln, eftersom vi ändå pratar så mycket om männen, så kan man ju lyfta fram dem då. Och då har vi ju Ester i Gamla testamentet som den här skönhetsmissen då, som blev utvald judinna och gifta sig med kungen. Och det är en jättelång historia, den behöver vi inte dra, men hon blev utvald och hon fick ett lyckligt liv i slottet med allt hon kunde drömma om, ett rikt liv. Och sen så kom ju en dag då när kungens närmaste man Haman ville döda judarna, eftersom de inte böjde knä för honom. Han var stött på det och ville döda ett helt folk. Och då sa Esters styrpappa eller adoptivpappa till Ester att kanske är det för en tid som denna nu som du faktiskt måste ta mod till dig och prata med kungen, du som står honom nära. Och hon argumenterar emot, nej men jag kommer ju dö då, för att jag kan inte närma mig honom om inte han har kallat på mig. Och Mordecai säger liksom, det kanske är för en tid som denna som du ändå ska gå dit. Och hon går dit, och för att göra en lång historia kort då, så räddar hon ju hela sitt folk genom att vara modig, riskera sitt liv, vara lite listig, bjuda kungen på middag så att han mjukas upp och allt det här man kan göra. Men hon räddar ett helt folk genom att göra det Gud vill hon ska göra på den plats där hon är. Och då tänker jag, hur ser ditt palats ut? Och då tänker du, jag har inget palats. Men då tänker jag med palats, alltså vad är det för, var har Gud satt dig? Vilka är dina grannar, dina vänner, dina släktingar? Vilka är det som Gud har satt dig för att rädda? Han kanske har satt dig där för en tid som denna, tänker jag. Så då vill jag avsluta det här med att läsa innantill och inte bara berätta. Alla bra predikningar måste man ju läsa någonting innantill ur Bibeln, har jag tänkt. Jag har sett hur ni andra gör. Annars gillar jag att berätta Bibeln, för då på något sätt man tvingas ju göra det till sitt eget när man måste berätta det. Och det här är då i Johannes 7:37. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon törstar så kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram, som skriften säger. Detta sa han om anden som de som skulle få, som trodde på honom. Ty anden hade ännu inte blivit utgjuten, eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Några ur folkhopen som hade hört hans ord sa: han är verkligen profeten. Andra sa: han är Messias. Andra: nej, inte kommer väl Messias från Galileen? Säger inte skriften att Messias ska komma av Davids släkt, från Betlehem, den stad där David bodde? Så uppstod för hans skull delade meningar bland folket. Och precis som när vi pratade om syndafallet i början, så tycker jag även den här berättelsen har lika stor relevans idag som då. Så blev det stor uppståndelse för hans skull, och det rådde delade meningar bland folket om vem han var. Och så är det idag. Det är delade meningar om vem Jesus är och vilken betydelse han har för våra liv. Men jag vill ändå sluta med att uppmana oss alla att ta reda på var vi står. Det hjälper ju inte att jag försöker tala om något som jag verkligen inte tror på. Jag måste bestämma mig själv för
vem anser jag att Messias är och vad betyder han i mitt liv? Och om han betyder och att han, om han är den han säger sig vara, att ta hans ord på allvar och följa uppdraget. Ska vi be? Ja, Jesus, jag tackar dig för att du är densamme igår och idag och till evig tid. Jag tackar dig för att du har haft en plan för mänskligheten genom alla år. Och jag tackar dig för alla dessa metoder som du har använt för att kalla på oss. Jag tackar dig för ditt pilotprojekt Israel. Och jag ber att vi ska få ympas in i det folk, det andliga folk som du har kallat till dig. Vi välsignar också det fysiska Israel som vi har pratat om idag. Vi välsignar alla som är här i Skogakyrkan idag. Vi ber att din vilja ska ske i alla våra liv och att du ska öppna våra ögon så att vi kan se. I Jesu namn. Amen.